anniversary då. Ja, happy anniversary. Och happy på mamma och pappas anniversary. Happy på mamma och pappas anniversary. Oh, du är skit i munnen. Hon har jord i munnen. Det är gott med jord. Är det gott med jord? Det är gott, det är gott med jord. Så, ser du här? Nej, den ska vi ta. Åh, solen. Åh, solen.